sick. Yes. Idag har vi tagit hit Gabriel till Sergels torg för att han ska få känna på hur det är med scenskräck, om han klarar av det. Så vi kommer göra ett test här på plattan helt enkelt. Så ska du få köra en låt här på plattan. Jag hoppas och faktiskt tror att Gabriel kommer ta det här bra. Absolut. Du, exakt. Du får se trappan där. Hallå. Jag är supertaggad. I'm very, very excited about it. I cannot wait to do it and I think people will love it. Wait to see. Medan Gabriel kör så kommer vi sitta här borta på lite avstånd och kolla att han sköter uppgiften. Och sen efter det så ser vi och ger honom lite feedback. Så. Om jag var Gabriel då hade jag nog tagit tunnelbanan hem för att det här är fan pin. Hallå i Stockholm! Hej! Hello everyone! Gabriel heter jag. Den här låten heter Dark Horse. Så jag har ingen instrument. Så if you know the lyrics, please help me to sing it with me. And she's a beast, I call her karma. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer. Be careful, try not to lead her on. Cause shorty heart... Det är egentligen fruktansvärt att uppträda när ingen vill lyssna. Men det här är ju ett tufft test för att se om klarar han det här, då klarar han Globen. The fairy tale ending with a nine in shining armor. She can be my sleeping beauty, I'm gonna put her in her armor. Woo! Han har ju en röst. Ja. Den går ju upp definitivt att göra någonting av. Her love is like a drug. I was trying to hit and quit it, but your mama sold dope and messed around and got addicted. So you wanna play with magic, and boy, you should know what you're falling for. Alltså han sätter ju inte allt med sången, men det har vi ju alltid vetat. Men det här, det är ju långt bort Globen också, så vi hinner jobba på det. Men det är absolut, alltså, det går att göra bra. Ja. Cause once you're mine, once you're mine. There's no going back. That's so wicked. Gabriels, mäktigt! Det är show, oj, oj, oj. Oh my god, that was cool. I really enjoyed it. It was really, really cool. There were not so many people, but I really like performing and doing these kind of things. They're making people surprised. They were like walking around and they're like, what's going on right here? Det är otroligt att du är så pass modig som det är, som vågar ställa dig. Ja, väldigt modig. Nej, jag tyckte han var grym. Han, framförallt är han bättre än oss på det där. Vi hade fan, vi hade inte gjort det där. Ja, vi såg att du snackade med lite fans här efter också. Jättebra. Tack så mycket. Tack så mycket. Det var faktiskt jättebra. Tack så mycket. Oj. De är så de har så jättebra energi och det är jättebra för att ha en feedback. Tack så mycket. Nu är Gabriel ett steg närmare Globen, men det finns mycket att träna på.